Hör ni mig? Jag brukar ha någon som är ljudexpert. Viktor kanske? Ja men vad bra Sara att du tittade på mig sen. Det är det som är så himla bra. Att om man inte kan titta live så kan man ju titta i efterhand. Ni är så välkomna. Idag är jag hemma. God morgon Alice. Jag tror faktiskt inte jag har kört någon söndagsfika hemma. Och eftersom jag är hemma har jag kunnat lyxa till det lite grann. Idag har jag ingen vanlig kaffe. Jag har kaffe med grädde i. Vi åt scones i morse. Vi åt söndagsscones. Jag ska visa hur det ser ut ute snart Alice. Det ser fint och soligt ut ute. Det är kanske... Ja, i morse var det 0-gradigt. Och det... Hej, god morgon allihopa. Eller god morgon, det kanske är mitt på dagen. God dag, kanske man ska säga. Jag ska visa vilket otroligt väder det är alldeles strax. Idag är det den 28 april. Vad händer i slutet av april? Ja, idag är det söndag. Men på tisdag, alla ni som bor i Sverige kanske ska gå och titta på en majbrasa, säger man. Eller valborgseld. Ja, ni kommer ända från Brasilien. Helt galet. Men där kan inte klockan vara 12 på dagen. Där måste klockan vara... Ja... Min halvbror, eller jag är uppvuxen med honom. Han bor i Brasilien. Han tycker att vi ska komma och hälsa på. Det är ganska långt. Hej från Polen. Hej. Ja, min man var ute alldeles nyss i vårat förråd. Oj, klockan är 8 här i Australien. Ja, olika tider. Men nu är vi hemma i mitt kök. Förut har jag varit på skolan, på min mans jobb. Jag har varit i min sons lägenhet i Östersund. Men nu är jag hemma. Och då kan jag dricka kaffe med grädde. Och idag har jag försöker ha olika kaffekoppar varje gång. Idag har jag en kattkopp. Det är katter på den här koppen. Vi har väldigt många olika koppar som man kan dricka ur. Min man var ute i förrådet och slipade skidor. Och det kan ju verka lite galet. Förra veckan så pratade vi om att fruktträden blommade lite längre ner i Europa. Här åker vi skidor. Det här är sista veckan som man kan åka skidor i Åre. Så han håller på att göra sig i ordning och ska ge sig ut och åka skidor. Hej från Nederländerna. Så jag tänkte ta med er ut och visa vad vi har för väder. Vi ser fönstret här. Det är soligt idag. Nu ska jag passera min man. Här står han. Hej. Hej. Han ska klä på sig för att ut och åka skidor. Ja. Så här ser det ut. Vi har fortfarande ganska mycket snö. Och här
är mina vårblommor. Så det dröjer ett tag till. Men om ni tittar där så ser ni fjällen. Så vi har ganska fint. Oj, nu klipper ljudet. Det kanske är för att jag går ut. Det är Viktor som har koll på ljudet här. Men så fint har vi idag. Då ska jag gå in till min kaffekopp igen. Ja, nu sitter jag i mitt kök. Och vi är hundvakt. Här har vi, nu ska vi se, här har vi Maggie. Hon älskar att bära skor. Så vi har skor överallt. Jag försökte tänka på vad jag har pratat om när vi fikade förut. Och det är ju så bra, Viktor, att du har koll på ljudet. Jag har pratat om relationer. Alltså hur gör man för att ha bra relationer? Jag har pratat vad man ska äta lite granna för att tarmen ska må bra. Och det är ju sånt som man pratar om över en fika. När man fikar så pratar man om allt möjligt mellan himmel och jord. Idag så tänkte jag prata om Oj, vad hon fnyser, vovven. Idag tänkte jag prata om någonting som jag tycker förändrade mitt liv helt. Jag brukar prata med mina elever om det här. Det finns någonting som heter NLP. NLP. Det står för, det är ett ganska krångligt ord. Det står för neurolingvistisk programmering. Och det låter jättekonstigt kanske. Neuro är nerverna. Lingvistisk, det är språket. Och programmering, det är ju som när man sitter vid en dator och programmerar. Och NLP, det går ut på att man ska programmera om sin hjärna, nerverna i hjärnan med sitt språk. Alltså neurolingvistisk. Första gången jag hörde talas om det här var ungefär på 2004, 2005 kanske. Och sen har jag med framgång hållit på med neurolingvistisk programmering. Och det är ju så att i hjärnan, ni har aldrig hört talas om NLP. Jag undrar om det heter, men det måste ju heta Neurolinguistic Programming eller något sånt på engelska. Jag brukar prata med mina elever om det här och jag brukar prata över fika om det här. Och jag ska berätta 2 saker som var helt fantastiska som jag har förändrat tack vare NLP. Det är så här. Hjärnan är plastisk. Med plastisk så menas med att man kan förändra hjärnan. Och man förändrar hjärnan med sina tankar. Det är helt magiskt. Man kan alltså förändra hjärnan med sina tankar. Det finns någon som har sagt att man tänker 65 000 tankar på en dag. Hur har de räknat ut det? Och man tänker nästan alltid samma tankar. Så 60 000 tankar är samma tankar som jag tänkte igår, som igår. Och de tankarna bygger våra hjärnor. För när vi tänker, då blir det som en liten elektrisk väg mellan hjärncellerna. Och de hjärnvägarna styr våran aktivitet i hjärnan. Hur bra vi mår, hur smarta vi blir på ett visst område.
Så det innebär att när ni lyssnar på mig, då tränar ni språkcentrat i hjärnan. Det sitter här. Och våra hjärnor styr, alltså hur vi tänker styr väldigt mycket hur vi är. Så när någon säger så här, ja, jag bara är så här. Då brukar jag säga, nej, du kanske är så för att du tänker så. Okej, NLP, neurolingvistisk programmering. Det finns en man som heter Kjell Enhager. Man kan söka på honom på YouTube. Alltså Kjell Enhager. Han har jättemånga föreläsningar på YouTube om NLP. Och sen finns det en amerikansk man som heter Tony Robbins. Som också har jättemycket på YouTube som man faktiskt kan börja lyssna på. Okej, vad gjorde jag? Jo, man kan lura hjärnan. För hjärnan kan inte skilja på något som har hänt och något man har tänkt. Då fanns det ett tips i NLP. Där det stod, är du rädd för någonting? Har du några fobier eller något sånt? Och jag har 2 fobier. Alltså jag hade 2 fobier. När jag var 4 år, då hade vi en sommarstuga vid vattnet. Och så var vi på bryggan, jag och min syster. Min syster är 2,5 år äldre än mig, än vad jag är. Och bryggan såg ut, alltså bryggan gick ut så här. Och sen fanns det som en liten, här, en liten utstickare, och här fanns en bänk. Jag stod längst ut på bryggan och min syster satte sig på den här bänken. Bänken gick sönder, så den brakade ner. Men det fanns ett sånt stort getingbo under bänken. Så när hon ramlade ner, då flög alla getingar ut. Min syster, som var 6,5 år, sprang in mot land och upp mot våran sommarstuga. Och hon hade getingar i hela håret. Så vi fick klippa. Mamma och pappa tog sax och sen klippte de håret. För det bara surrade. De fastnade i håret. Och sen tog de en vattenslang och sprutade på henne så att getingarna skulle försvinna. Hon fick kanske 30 getingstick. Eftersom min syster fick så otroligt många getingstick och hade så jättemånga getingar på sig, så var det ju ingen riktigt som hade tid med mig. Jag var bara 4 år. Jag stod längst ute här på bryggan. Det var vatten där och på land, alltså om jag skulle springa till land, där var ju alla andra getingar. Men väldigt många getingar hade hittat mig också, surrade runt mig och upplevde att jag också var ett hot. Jag fick kanske 3 getingstick. Men jag skrek i 20 minuter innan de kom och hämtade mig. Innan de hade hjälpt min syster. Så längst ute på bryggan stod jag, höll för öronen och skrek. Och jag var 4 år. Oftast när det händer någonting när man är så liten, så det blir så starkt för hjärnan, så att det är lätt att man till exempel då blir rädd för getingar. Och jag var jätterädd för getingar efter det. Om jag hade en lektion i en stor sal och sen kom det in en geting i fönstret längst bort i salen. Alltså
andra änden utav salen. Då kunde inte jag knappt hålla min lektion. För jag bara såg den där getingen och så blev jag nästan paralyserad. Men NLP, hur kan det hjälpa? Jo, hjärnan kan inte skilja på något som har hänt och något man har tänkt. Så då finns det ett råd att man kan visualisera. Och det gjorde jag. När jag gick och la mig, då blundade jag så här. Och sen såg jag, kanske jag befann mig i en lektionssal. Och sen såg jag en geting absolut längst bort. Och så tänkte jag så här. Jag är lugn. Den är så här liten. Och den är jättelångt bort. Jag känner mig lugn. Det här går bra. Jag bryr mig inte om den getingen. Men jag kanske var tvungen att tänka det 50 gånger. Alltså 50 kvällar i rad. Så blundar jag och så visualiserar jag att jag såg getingar. Och att jag känner mig lugn. Det här går bra. Jag är inte rädd för dem. De är inte farliga. Och bara från en sommar till nästa sommar så var jag inte rädd för getingar längre. Bara för att jag hade ändrat mina tankar. Vad tror ni om det? Har ni någonting som ni är rädda för? Hej från Ukraina, hej till alla som är med mig nu. Nu har jag pratat om NLP och Är du, Angela, är också rädd för getingar? Kanske, Angela, du ska testa att när du går och lägger dig eller när du sitter och fikar, det behövs bara några minuter. Så kan man liksom se en geting, man tänker att man ser en geting och sen tänker man, det känns jättebra. Jag känner mig trygg. För sen när det väl kommer riktiga getingar, då tänker hjärnan så här, oj, en geting. Ja, men de senaste 50 gångerna det kom en geting, även om man bara har tänkt det, så gick det jättebra. Vad brukar man vara rädd för? Getingar. Jag uppskattar också att ni spenderar tid med mig. Att vi har, ända från Filippinerna. Man kan vara rädd för tunnlar. Ja, det kanske är att det blir trånga utrymmen. Vissa kan inte åka hiss. Ja, det var jättebra att NLP hjälpte mig med getingarna. Därför att det var en skrämmande upplevelse. Och jag tror att när man bara är 4 år, då kan man inte kanske bearbeta upplevelser som den med getingarna. Man blir rädd helt enkelt. Men idag är jag inte rädd. Jag tycker inte om när de kryper på mig. Men om jag har min kopp här och de kryper där, det är okej. NLP. Knasigt, va? Ja, det var en grej. Sen var jag livrädd för en annan sak också. Och det är väldigt vanligt. Jag var flygrädd. Är det någon av er som är flygrädda? Rädda för att flyga? Varför jag var rädd att flyga var för att vi flög till Rumänien en gång. Det var på 90-talet. Så flög vi till Rumänien. Och då hamnade vi i en storm. Så flygplanet, om det här är vingarna, så börjar flygplanet nästan wobbla så här. Och alla skrek i planet och det slog ner blixtrar i planet. Och det blåste storm. Så vi hade problem att landa.
Och efter det blev jag ganska rädd för att flyga. Hej hej! Och då visualiserade jag igen. Och hur visualiserar man att man inte ska vara flygrädd? Jag låtsades att jag satte mig jag packade en resväska. Oj, ni gillar att flyga. Ja, 3 flygplan för att komma till Brasilien, det förstår jag. Hej hej, Nadesta. Välkommen. Jag pratar om visualisering och NLP. Jag gjorde så att jag flög flera gånger. Ja, turbulens på flygplanen kan vara skrämmande. Och speciellt när det slår blixtrar. Det blixtrade så att hela planet bara lystes upp. Det var lite galet. Men då började jag flyga varje kväll. Jag flög och flög och flög. Jag låtsades, jag blundade. Jag visualiserade att jag packade min väska. Jag bar ut väskan i bilen. Jag startade bilen. Jag körde hela vägen till flygplatsen. Jag checkade in mitt bagage. Och så gick jag igenom kontrollen. Där de tittar vad man har i handbagaget. Och genom porten för att se att jag inte hade någon metall. Och sen så satte jag mig och väntade. Och sen hörde jag hur de ropade upp att mitt flyg snart skulle gå. Och sen passerade jag kontrollen. Jag visade upp min biljett. Och så gick jag in på planet. Jag sa hej till flygvärdinnorna och flygvärdarna. Jag gick och satte mig. Jag satte på mig säkerhetsbältet. Och hela tiden när jag visualiserade allt det här så tänkte jag är lugn, jag är trygg, det här känns bra. Hela tiden. Andades in och kände mig lugn. Sen startade de motorerna. Jag tänkte alltså allt det här. Sen startade de motorerna och de varvade upp motorn. Och sen börjar de rulla. Och sen blir det här att det blir ett ganska stort tryck när de lyfter. Och hela tiden tänkte jag känner mig lugn, det här går bra. Och sen gjorde jag hela flygresan. Jag visualiserade, NLP, inte riktigt en meditation. Men här visualiserar jag. Så att jag verkligen tänker hur det ska vara. För att oftast så har man en känsla tillsammans med en händelse. Och det man kan göra med NLP, det är att ta bort den dumma känslan och lägga till en bättre känsla i den situationen. För då kommer hjärnan ihåg det. Och då skapar inte hjärnan de här panikhormonerna. Eller de här kemiska substanserna i hjärnan som bara gör att man blir rädd eller orolig. Jag flög nog inte på 2 år. Inte på 2 år. Men när jag skulle flyga nästa gång, då hade jag visualiserat att jag flög kanske 50, 60, 70 gånger. Och för första gången då när jag flög igen så var jag inte rädd. Jag kände mig lugn. Och det roliga var att jag satte mig bredvid en man. Han kanske var 60 år. Och han var jätterädd. Så man såg att svetten rann i pannan.
på honom. Och han var så jätterädd så jag fick hålla honom i handen för att han var så rädd. Och jag var ingen rädd alls. Jag tycker att när ni har tittat på det här så jag kan länka till Kjell Enhager och NLP. Jag ska skriva upp att jag ska göra det. Då kan ni titta på det och se vad ni tycker. För mig har det varit jättebra. Så. Ja, det var lite, det här brukar jag prata med mina kompisar om på fika. Vi pratar om NLP, vad man är rädd för och hur man kan bli av med sin rädsla. Jag pratar jättemycket med mina elever om det här också. Även fast de kanske bara är 13 år så pratar jag med dem om sånt här. Ja, vad har hänt mera? Ja, det är jätteintressant med NLP. Jag håller med, jag läser era kommentarer. Ja, vad pratar man mer om? Ja, idag är det söndag. Den 28. Tack för att ni vill lyssna på mig. Jag är jättetacksam. Ja, någon kanske inte har flugit. Att man vill gärna flyga för att se hur det är. Barbara tittar på min fika senare. Du är välkommen när du än fikar. Ja, vad har jag gjort idag? Idag är det söndag. Om ni kommer ihåg, förra söndagen så var jag kattvakt hos min son. Och jag har varit kattvakt den här helgen också. Så i morse så vaknade jag 5:30. 5:30 i morse så vaknade jag. Jag packade alla mina saker. Hej hej! Jag packade alla mina saker. Och sen åkte jag hem. Så jag åkte 110 kilometer för att komma till Duved. Och jag var framme i Duved 20:08. Och då åt jag frukost med min man. Vi åt scones och drack te. Vi åt scones med grädde, blåbärssylt, vi hade slut på jordgubbssylt, hjortronsylt, apelsinmarmelad och lemon curl hade vi. Och grädde. Det är därför jag har grädde här. Ja, alltså katterna, jag har en katt. Men hon är ute nästan jämt. Hon har en egen ingång. Hon har en kattlucka. Men hos min son så är det bara en katt som är utekatt. 2 katter är innekatter och en katt är utekatt. Sen var jag ute och gick med den här. Maggie! Maggie! Nej, kom! Nej, hon vill inte prata. Jag var ute och gick i 45 minuter med Maggie. Vi kan se om vi hoppar upp och sätta sig här. Ska vi sitta där? Oj, upp där. Oh. Här brukar Maggie sitta. Hon tycker om att sitta på sin egen stol. Maggie fikar med mig. Hej gumman. Ja. Maggie är gammal. Här är hon. Hej gumman. Ja. Hon tycker om att sitta på stolar när man sitter vid bordet. Men hon får inte slicka på bordet. Ajabaja. Jag var ute och gick med Maggie i 45 minuter. 4 kilometer.
Och det är nästa grej som jag tänkte prata om faktiskt. Att skapa vanor. Hur gör man för att skapa bra vanor? Det pratar vi jättemycket om när vi fikar, jag och mina kompisar. För att ofta gör man saker som egentligen inte är bra. Och varför gör man inte bra saker? Skapa bra vanor är någonting vi pratar väldigt ofta om. Och eftersom jag älskar hjärnan, jag älskar NLP, så finns det faktiskt, alltså om man gör en sak i 21 dagar, då har man skapat en ny vana. 21 dagar tar det att skapa om nerverna i huvudet. Hunden heter Maggie Brun. Så om ni vill börja med något nytt som är nyttigt och bra, då kan ni göra den saken i 21 dagar. Och då har det blivit en vana, och då är det inte så jobbigt att göra det sen. Idag så är det min 13:e dag som jag är ute och går mellan 30 minuter och 50 minuter. Första veckan var det jättejobbigt att gå ut och gå. Hela kroppen sa bara, nej, vi stannar inne. Vi kan väl ta en kopp te istället. Försökte min hjärna påverka mig. Men idag, så efter 13 dagar när man är ute och går, så blir det en vana. Inte riktigt än, jag ska hålla på i 21 dagar. Men min kropp mår väldigt mycket bättre. Går ni ut och går varje dag? Eller känner kroppen så här bara, nej, jag vill inte gå ut idag? Är det någon av er som är ute och promenerar varje dag? Ska se om jag får något svar. Egentligen skulle jag vilja att vi körde en live där vi går ut och går. Tänk om jag går ut och går här och sen ser ni vart jag går och så pratar vi när vi är ute och går. Och så går ni ut och går också. Så att det blir att man verkligen går ut och går tillsammans. Ja, ni har en hund. Det här är faktiskt inte våran hund. Inte varje dag, men ganska ofta. Thomas promenerar 4 kilometer varje dag. Att gå är väldigt bra för sinnet också. Jag håller med er. Och det är väldigt bra för kroppen att gå ut och gå. Så att jag ska försöka fortsätta att gå ut och gå. Jag har haft ont i ryggen. Jag har haft ont i ljumsken. Jag har haft ont i knät. Och jag har haft lite ont i vristerna vid fötterna. Och när man går ut och går, alltså första dagarna gjorde det ont överallt. Då hade jag jätteont. Men efter 14 dagar så känns kroppen jättebra. Vad bra, ni promenerar varje dag. Det låter kanon. Hur länge ska man... Carina har ett rörligt jobb. Ja. Oj, 2 timmar per dag går Hanna. Och Salome vill promenera varje dag men kan inte på grund av vädret. Ja, ibland blir det inget bra väder. Men nu har jag bestämt att jag ska gå ut och gå vad det än är för väder. Hur varmt det är i Duved? Ja, nu är det nog, vad kan det vara? Kanske 5-8 grader varmt för solen skiner. Men i morse var det bara 1 plusgrad.
Eller kanske 0-gradigt till och med. Vad dricker ni? Alltså det är många från Brasilien här. Jag tror det är flera stycken som är från Brasilien. Det är väldigt långt bort. Och förstår ni vad jag säger? Ja, det finns inte dåligt väder, bara dåliga kläder. Så brukar vi säga. Oj, om man är ute och går i nästan 1,5 timme så är det jättelångt. Vad duktiga ni är. Jag har börjat gå mellan 30 och 50 minuter. Vad bra, ni förstår vad jag säger. Även om jag pratar om NLP och hjärnan och sådär. Det funkar ändå. Toppen. Ja, ni förstår lite. Men så fort jag har avslutat den här livesändningen så kommer jag att lägga undertexter på 135 språk. Så då kan ni gå in och titta i efterhand med undertext. Det snöar i Malung. Skellefteå, Sara, kommer det från Skellefteå kanske? Thomas, hur långt är det till Skellefteå härifrån? 67 tror jag. 67 mil. Det är 67 mil till Skellefteå, det vill säga 670 kilometer. Man tror, när man känner att men jag bor i Norrland och du bor i Norrland, då... jag ska svara på den sen. Då tror man att allt är nära. Men det är inte nära. Det är alltså lika långt till Skellefteå som det är ner till min sommarstuga i Köping. De undrade hur min sons blommor mår efter en vecka. Jag har bott där. Så blommorna jag har tagit hand om blommorna och katterna. Med bil så tar det ungefär 8-9 timmar att åka till Skellefteå. Alltså 65 mil brukar ta 8 timmar kanske. Vi har inte jättebra vägar i Sverige. Åker man på motorväg så går det fortare. Ja, det snöar lite överallt hos er. Här snöar det inte. För en gångs skull så har vi fint väder och inte snö. Men jag läste att det skulle snöa nere i Stockholm. Kan det stämma? Vart snöar det just nu, alla ni som är med? Snöar det hos er? Ja, skapa bra vanor är bra. Och idag har jag ett litet projekt. Jag har ett träbord. Ser ni? Det här är ett träbord. Och det är jättetungt. Det är gjort av ek. Min stad heter Duved. Fast det är ingen stad. Det snöar i Gällivare. Duved är en liten by. Det kanske finns 800 kanske invånare. Det snöar inte utan det regnar. Ja, vi har jättefint väder. Men det här bordet är jättetungt. Det är gjort utav ek. Så det är massivt, brukar man säga. Och det blir ganska slitet. Så idag så håller jag på att olja bordet. Så det är därför jag sitter här. För här är det olja. Så då häller jag ut olja på bordet. Och sen tar jag en sån här skrapa. Och sen bara fördelar jag oljan så här. Och nu jag tänkte att bordet skulle bli fint. För det var jätteslitet.
Så det är bra att olja. Jag oljar med teakolja. Så ikväll kommer bordet se fint ut, tror jag. Ja. Jag tänkte visa faktiskt, eftersom jag är hemma. Det är första gången jag är hemma på språkfika. Så tänkte jag visa någonting som gör mig glad nästan varje dag. Det snöar inte i Helsingfors. Hur varmt är det då? Vad bra, du kommer från Ukraina och du lär dig svenska från mina videor. Ja, jag har ju gjort för de som är nybörjare så har jag gjort hela A1-kursen. Det är 800 ord. Och då har jag gjort 5 ord per dag. Och så gjorde jag en film varje dag i 142 dagar. Det var jätteskönt när 142 dagarna var klara. För varje dag gjorde jag en film. Nu ska jag visa någonting som gör mig glad. Jag tycker mycket om min familj. Nu ni. Jag har en fotovägg här. Jag tycker om att ha en fotovägg som man kan titta på. Och jag tänkte visa. Vad sa du att det var för fågel? Var det en sparvhök? Ja. Den här är jättefin. Det här är en sparvhök. Men den flög in i ett fönster och dog. Och då stoppar de upp den. Så det är ingen som har dödat fågeln för att man ska stoppa upp den. Utan fågeln dog själv. Och sen så tog sen tog min mans familj den till en konservator kanske. Och stoppade upp den. Och jag tycker den är jättevacker. Ser ni? En sparvhök. Den är fin. Kommer ni ihåg att jag berättade att jag hade fått pris utav Kungliga Vitterhetsakademin? Här är jag och min man. Jag ska vända på den. Här. Så såg vi ut när vi skulle gå och hämta ut priset på Kungliga Vitterhetsakademin. Jag har... Den heter... Oj. På engelska... Nu var det någon som frågade om växterna. Den här. Jag har såna här överallt. Ser ni? De här renar luften. På engelska så heter de spider plant. Nu kommer jag inte riktigt ihåg vad den heter på svenska. Ja, här har vi då en sparvhök. Här har vi min man och jag när jag skulle få pris hos kronprinsessan. Jag har faktiskt länkat till filmen här nere i beskrivningen så att ni kan titta. Jag berättar när jag får pris ifrån kronprinsessan. Här är min mamma. Och här är jag. Jag kanske var, ja vad kan jag ha varit? 1 år ungefär. Här är min mamma igen. Jag saknar henne varje dag. Hon dog, 2011 dog min mamma. Här gifte vi oss. Och här är Jonathan när han var liten. Ja, och här är min andra son som spelar bas. Oops, nu ska jag gå ner igen. Jag älskar min fotovägg. Den gör mig glad. Har ni mycket... så här kan man sitta.
Och sen så tittar jag på de här bilderna. Ja, nu ska min man ut och åka skidor. Det kan ju verka ganska knasigt när ni har varmt överallt. Men han har hjälm, skidglasögon, pjäxor och mössa och allting för att ge sig ut och åka skidor. Ha det så bra, kör försiktigt. Ja, inte ramla och bryta benet. Undvika det. Vi undviker det. Jo, och sen så pratar jag ganska mycket om att jag läser väldigt mycket. Så därför ska jag gå upp för trappen och visa. Jag springer. Här blir jag också glad av. Ser ni? Vi har böcker överallt. Jag älskar böcker. Ifrån övervåningen här, nu är jag på övervåningen. Jo, här har jag min gamla telefon. Den här tycker jag också om. Har ni sett? Hallå? En gammal telefon. Och det är lite roligt för här står det att det är LM Ericsson. Ja, jag har många favoritböcker faktiskt. En av de böcker, jag tänkte om jag hittar den. Det är faktiskt, den heter Eva Luna. Eva Luna utav Isabel Allende. Ja, det här är en antik telefon. En av mina favoritböcker är Eva Luna av Isabel Allende. Den tycker jag är helt fantastisk. Sen tycker jag om Marianne Fredriksson. Hon är en svensk författare. Men då måste jag ju hitta alla de böckerna nu på en gång. Jag skulle ha lagt fram böckerna i sådana fall. Men Marianne Fredriksson är jättebra. Och sen älskar jag Isabella. Oj, vad handlar Eva Luna om? Jag brukar säga så här. Att om jag hade fått vara författare till en enda bok. Då skulle jag välja Eva Luna utav Isabel Allende. Den är vacker och den är mystisk och det har ett vackert språk. Jag älskar den. Sen älskar jag ju, vad heter det? Jag älskar olika ordböcker. Här har jag ett gammalt franskt uppslagsverk. Här har jag engelsk-svensk, svensk-engelsk. Och alltså jag har väldigt mycket olika ordböcker här. Jag älskar böcker. Så här är alla mina böcker. Och sen här är en gammal kamera. Här har jag fått ett pris. För att jag var Duveds eldsjäl. Så här tycker jag om att sitta. Här sitter jag och läser böcker. Eva Luna, L-U-N-A. Luna, det betyder måne. Här har vi utsikt som är ganska fantastisk. Det här är utsikten ifrån mitt fönster. Och här går Indalsälven här nere. Och sen är det berg på båda sidorna. Visst är det väl vackert? Här kan man åka skidor. Ja, det här blev en fika hemma hos mig, verkligen. Och vad gör jag? Ska vi gå in i mitt hemska kontor? Alltså jag har så mycket grejer överallt. Det här är mitt kontor. Jag tycker om att göra grammatik.
Här gör jag block. Här är 35 verb på franska. Och sen jag har själv gjort de här. Jag har designat dem. Och sen gör jag såna här block. Så att man kan skriva i. Jag håller på att starta en webbutik. I alla de här lådorna så finns det block. Alltså titta. Alla de här har jag gjort. Om man tar fram en sån här. Nu ska vi se. De här säljs i vissa butiker. Det här är anteckningsblock. Det står på engelska. Så här, viktiga saker att göra och så vidare. Ja, jag vet. Jag är helt galen. Här står jag och klipper mina papper. Med en skärmaskin. Och här sätter man dit spiraler. Och ja, så jag gör väldigt mycket konstiga saker. Här har vi ett tyskt verb. Sein. Här, jag älskar den lille prinsen. Så jag gör alla möjliga typer utav block. Ska vi se, här är en stor lille prinsen. Det här håller jag på och gör på min fritid eller vad man ska kalla det. Mitt arbetsrum. Jag är lite knäpp. Här lägger jag alla som jag... Här hålar jag såna här och sen gör jag egna block. Jag älskar att sy också. Det pratar jag också med mina vänner om. Så här har vi en provdocka. Ja, det finns väldigt många likheter mellan tyska och svenska. Det gör det. Jag är väldigt flitig och jag är väldigt kreativ. Jag måste helt enkelt vara kreativ för annars blir jag galen. Jag skriver ju franska böcker. Och nu ska vi se. Här har jag skrivit. Här. Den här har jag skrivit. Man kanske ser att det står Marie Rödemark där. Så jag har skrivit med oui 1, 2, 3, 4. Och sen så har jag skrivit den här. Eskalad 1, 2, 3, 4 också. Så jag har skrivit böcker sen 1999 har jag skrivit franska böcker. Jag har varit YouTuber sedan 1915. Nej, inte 1915, sedan 2015. Det fanns inte YouTube 1915. Och sen så har jag varit föreläsare sedan 2001. Så jag är ganska kreativ. Ja, galet. Nej, jag har varit YouTuber sedan 1915. Världens första YouTuber. Ja, lite galet. Jag vet. 1915. Nej, jag levde inte ens 1915. Min farfar föddes 1904. Det var roligt. Jättekul. Ja. På en live så sa jag att det var den 14 februari när det var 14 april. Och nu säger jag att jag har varit YouTuber sedan 1915. Ja. Ni får stå ut med det. Man ska skratta när man har fika. Nu ska jag få upp den här igen. Jo, jag ska berätta en sista sak tror jag. Alltså det är så här. Hur många språk jag kan? En svensk lärare får väl aldrig göra fel. Jo, vi säger mycket fel lärare.
Många frågar hur många språk jag kan. Även mina elever. Därför att engelska, franska och svenska kan jag ungefär 70 000 ord i alla språk. Så jag kan läsa en roman, jag förstår allt när de pratar och så vidare. Sen kan jag ganska mycket tyska. Men jag kan inte prata tyska. Men jag kan läsa en roman på tyska. Jag förstår ganska mycket spanska. Ungefär A1, A2 nivån i spanska. Och jag kan göra mig förstådd på italienska. Men jag pratar inte dem. Nej, jag har inte någon YouTube-guldpris. Men jag har fått jättemycket andra priser. Utav kronprinsessan. Jag har länkat till olika filmer här. För jag har pratat. Kommer ni ihåg att... vad bra att ni blir glada av mitt skratt. Jag skrattar jättemycket. Och ofta skrattar jag så att jag nästan kiknar. Ni vet att man skrattar så mycket så att man får nästan ingen luft. Jag älskar också fonetik. Vet du, Viktor, att jag har läst fonetik. Alltså i Sverige så läser man 30 högskole- eller universitet poäng på ett halvår. Det blir 60 poäng på ett år. Och jag har läst ungefär... Vad kan det bli? Jag tror jag har läst 20 poäng fonetik i franska och svenska. Så jag kan hela fonetiska alfabetet och var ljuden sitter i munnen och så vidare. Jag tycker också fonetik är ganska roligt. Nu är det inte så lång tid kvar. Och jag har inte varit YouTuber sedan 1915. Men det är sånt här vi pratar om på fika. Jag och mina kompisar. Vi säger fel och så skrattar vi. Men jag tänkte berätta att 3 nätter nu så har jag inte sovit hemma. Utan jag har passat katter i Östersund hos min son. Och alltid när jag sover hemma så har jag öronproppar. Alltså ni vet såna här orangea hörselproppar när jag sover. Jag ska visa vad jag alltid sover med. Jag har en hel skål med öronproppar. Ser ni? Jag sover alltid med öronproppar. För min man, han har sömnapné. Det innebär att man andas inte, man slutar andas. Och har Alice också sömnapné. Så han har en snarkmaskin. Alltså, han måste sova med en snarkmaskin. Tack! Du är världens bästa YouTuber, Marie. Ja, men så har jag hållit på sedan 1915 också. Jo, så min man har alltid en snarkmaskin. Och den låter lite grann, den pyser. Så att jag sover alltid med öronproppar. Men vilken tur att det finns snarkmaskiner. Därför att annars så kan man kan till och med dö eftersom man inte andas på nätterna. Det här blev lite galet här på slutet. En fika, flera... Jag vet faktiskt inte vad fika... Ja, du skriver rätt. Men alla ni som kommer för sent nu, ni kan ju titta igen. Och jag kommer lägga undertext på så att ni får på alla språk. Nu är ni i alla fall 102 personer som är här.
och lyssnar på mig när jag säger fel och skrattar. Här är vad jag tänkte prata om idag. Och jag har pratat om lite andra saker, det gör jag varje gång. I kommentaren här, ja det borde heta fikor. En fika, flera fikapauser kanske man säger. Det är ju som, man säger en taxi. Men man kan inte säga flera taxisar. Utan då säger man en taxi, flera taxibilar. Det kanske är så med fika. En fika, flera fikapauser. Fikatillfällen. Jag får kolla upp det. Om vad fika heter i plural. Jag skriver upp det. Ja, det här börjar gå mot sitt slut. Vi har haft 1 timmas fika. Jag är sjukt tacksam att ni är med mig och att ni lär er svenska med mig. Det är ungefär så här en svensk fika går till. Man sitter och pratar om allt möjligt hela tiden. Det kommer komma undertexter på 135 språk alldeles strax. För er som har kommit in sent så kan ni titta från början. Man kan titta om och om igen ända tills man lär sig alla ord. Men nästa vecka kan det bli, då sitter jag i bilen. För jag ska åka ner till Köping. Och jag har en syster. Den systern som jag berättade om i början av filmen, hon är psykiskt sjuk. Hon är schizofren. Hon blev schizofren när hon var 18 år. Och jag var 16 år så blev hon jättesjuk i schizofreni. Och jag är förvaltare till henne. Alltså jag tar hand om henne. Och jag ska åka ner till Köping för jag har inte träffat henne nu på ett tag. Hon bor på ett specialboende så hon kan inte bo själv. Så nästa vecka så sitter jag i bilen på väg från Köping upp till Duved. Så vi får se var jag stannar någonstans och har en språkfika med er. Men nu är språkfikan slut och jag vet, det är jättetråkigt att höra. Alltså hela mitt liv har hon varit sjuk. Men det är så. Man brukar säga att väldigt många människor har ett bagage. Man har ett bagage som alla människor har. Och jag har en schizofren syster. Tack så mycket för att ni är så snälla. Men ja, man kan säga fika, man kan dricka te, man kan dricka mjölk, man kan dricka vatten, man kan dricka saft. Man fikar i alla fall. Man tar en fika när man sitter och pratar. Ha en fantastisk fortsatt söndag. Och tack så otroligt mycket för att ni har varit med mig. Ja, jag vet. Jag har varit YouTuber sedan 1915 och jag har inte ens något guldpris. Det är ju helt galet. Jag saknar er också till nästa vecka. Tack så mycket för att ni har varit med mig. Jag ska berätta knasiga saker nästa vecka också. Vi ses nästa söndag. Hej då. Nästa fika. Hej då. Hej hej.